Det finns inget som rör upp så mycket känslor som när man pratar om sina dåliga relationer till de närmaste. I synnerhet är det en dålig relation till fadern eller modern som man i all hast börjar prata om och skriva om i de offentliga rummen utan att egentligen tänka sig för. De frågorna tror jag att människorna egentligen bara vill ha medhåll i. De frågorna man berör är därför att man förväntar sig tröst och fraser som vad taskig han eller hon var. Man förväntar sig inte att någon annan människa ska ha en annan åsikt i denna så privata sfär. Och i mitt fall var det blinda stödet och uppfattningen av att mannen är olämplig som förälder totalt och helt absurd. Och hittade historier som om olämpliga föräldrar stöddes till 100% av andra kvinnor inom det sociala framförallt och familjerätterna. Och det visar på hur omöjlig en situation för en man är i en skilsmässosituation. Uppfattningen som går igen är att barnen är kvinnans tillhörighet. Nu är det ju så att många män är smärtsamt medvetna om denna situation i Sverige. Det är många som inte orkar att bli marginaliserade till att bli tilldelade 2 veckor varannan helg för umgänge med sitt barn. Det är många som är så ledsna att de inte orkar. Och det enda möjliga valet är i många fall för dessa män att gå vidare med sitt liv och försöka skaffa ett nytt innehåll i livet. Några lyckas. Andra inte. Därför blir det som ett rött skynke för mig. När män utan att tänka sig för det minsta lättvindigt slänger ur sig att hennes pappa inte har rätt att vara hennes pappa efter att ha varit frånvarande under hennes uppväxt. Det blir också som ett rött skynke när säger att hennes pappa är olämplig som förälder och inte bör skaffa fler barn därför att han en dag vände henne ryggen och gick vidare. Förmodligen har hon inte ens en aning om vad som för sig gick i verkligheten. Och naturligtvis får hon medhåll av sina medsystrar som mer eller mindre med större eller mindre intelligent förmåga säger vad synd det är om det. Visst var ditt pappa ett svin som bara lämnade dig. Frågan är också naturligtvis om vi nu diskuterar detta. Om man överhuvudtaget ska skriva om detta på nätet. Och det anser jag egentligen inte att man ska göra. Jag anser nämligen att det ska vara något privat över det hela. Och privata saker skriver man inte om man inte räknar med att andra kan ha annorlunda åsikter om saker som man själv egentligen anser vara i ens egen privata sfär och där mycket starka känslor är involverade. Inte vill man ha en granskning av sitt känsloliv i så privata angelägenheter. Poängen i det här långa inlägget är ändå att jag är övertygad om en sak. De män som väljer att lämna sina barn gör det inte av elakhet eller för att de är olämpliga som föräldrar och inte bör skaffa flera barn som vi har fått höra de senaste dagarna. Det finns tungt vägande skäl till varför män lämnar sin avkomma. Tack för idag. Hej.